Vackra själar, hoppas allt är väl med er. Ljus och mörker ska vi prata om idag. Existerar ljus och mörker i de högre sfärerna? Jag, jag är en sån här filosof verkligen, så ibland känner jag bara, ja men så måste det ju vara, för så har jag ju lärt mig från andra skolor och sådär. Så jag tänker att jag ska delge er lite grann om vad vi ser där ute just nu är all den här kaosen, eller hur? Det är kaos överallt. Det är mörker och det är krig och det är konflikter och det är så mycket. Men högre sfärer då? Ser man det? Märker ni att det kan skifta ibland till andra ställen där ni bara upplever det här ljuset? Så vi ska prata lite om det. Ljus och mörker, det stora skiftet. Jag skrev en liten text igår. Det finns en punkt på resan när man slutar se ljus och mörker som två krafter i krig med varandra. För det är precis det vi ser. De är det i krig med varandra. Inte bara fysiska krig, utan att det är ett krig mellan ljus och mörker. Som det egentligen har varit på jorden i många tusentals år. Och att vi istället förstår att de är två olika uttryck av samma evolution. I 3D sker ju allting genom kontrast, eller hur? Motsatser. Vi lär oss genom uppdelning, jämförelser, värderingar, rätt och fel, för och emot. Det har vi ju verkligen lärt oss de 5 sista åren. Och det är där egot får sin form. Det är där vi reagerar på allt som triggar oss. Där vi tror att mörker är något som ska bekämpas, undvikas eller dömas. Jag pratar väldigt mycket med en väninna till mig och vi pratar alltid om så här, det ska bara vara love and light. Och jag var också väldigt mycket love and light innan, men det går inte bara hålla sig till det. Man måste titta på mörkret. Och är man en ljusarbetare så behöver man också prata. För att människor behöver veta. Människor kommer aldrig förstå om vi bara pratar ljus. Till slut så kommer de säga, ja fast det här kommer ju upp i mig. Det här ser jag ju. Vad är det då? Nej, bry dig inte om det. Tänk bara love and light. Det går inte. Vi måste titta på allt för att totalt vakna till de sanna väsen vi är. Så vi behöver gå igenom allt, tyvärr, det mörka. I oss själva, fast egentligen finns det ingen mörker, men ja, det är ju också en illusion. Men vi säger att vi tittar på illusionerna inom oss kring det mörkret vi tror finns. Och så läker vi dem. Fast det egentligen inte finns något att läka. Det blir så här motsats hela tiden. Ni kanske blir helt snurriga när jag pratar, men det är bara för att jag har fått lära mig den tunga vägen kring det här med mörker och ljus. Men vi lägger det åt sidan en liten stund. Egot får sin form. Det är där vi reagerar på allt som triggar oss. Där vi tror att mörker är något som ska bekämpas, undvikas eller dömas. Där världen känns hård, högljudd och splittrad. Men, kommer vi till mitt men, när medvetandet expanderar börjar man se det vi kallar mörker. Att mörker bara är ljus som ännu inte minns sig själv. Det här är så vackert om man tittar på sig själv som människa. Det vi kallar mörker, att vi har det inom oss, bara är ljus som ännu inte minns sig själv. Och jag blir alldeles berörd när jag säger det. För man kan ju känna igen sig. Ibland har vi ju dimmat vårt ljus för att vi är så rädda att människor ska bli skrämda. Jag vet att jag har gjort det i relationer, i vänskapsband och till slut så har man ju bara några få
nära vänner som förstår en helt och hållet. Så här är det ju i 5D finns det ju nämligen ingen kamp. Ingen polarisering, ingen energi som står mot en annan energi. Ljus är inte längre motsatsen till något. Det är själva naturen av allt som är. Det finns bara klarhet, vibration, sanning, äkthet. Och det är därför världen utanför fortfarande kan kännas så skarp mot hjärtat. Och det finns ju egentligen 3 samtida plan som pågår samtidigt. Jag skrev om detta också. Och det är det materiella paradigmskiftet, där pengar, skuld, system, skuldmättad finns. Världsekonomin är skuldmättad, pengar skapas genom skuld och det är därför vi känner så mycket skuld när vi har en skuld till någon. Så pengar skapas genom skuld, inte genom värde. Pensionssystemet, räntor, inflation, arbetsliv, allt bygger på en modell som nått sin gräns. Och det är därför man börjar prata om riktålder istället för pensionsålder. Och det är ett tecken på systemet klarar inte längre den gamla livscykeln. Den är på sin sluttamp. Om någon liksom går i pension så kanske man är orolig. Nej, men kommer det finnas pengar kvar? Eller de som är 35 år nu, kommer det finnas pengar till dem? Ja, fast på ett helt annat sätt. Det är jag helt övertygad om. Det gamla systemet måste nedmonteras och dö. Att vi lever längre används ofta då som retorik för att motivera systemförändringar. Men sjukdomar, utmattning, fysisk ohälsa ökar. Turbosjukdomar ökar ju. De senaste 4 åren har det ökat. Livslängd, livskvalitet. Ja, en del tänker ju sig för hur man äter, hur man tränar, hur man tänker mentalt. Många läror, även yogalärorna, pratar ju om att allting sitter i sinnet. Allting påverkas härifrån. Kroppen påverkas av vad du tänker. Som du alltid säger, jag är frisk. Ja, kroppen hör ju det. Tänker, ja, jag är frisk. Så kroppen gör ju egentligen ingenting, utan det är hela tiden sinnet som gör någonting för att kroppen ska bli sjuk men också frisk. Så vi behöver en kollaps- och omformningsskifte. Inte för att någon är ond utan för att ett system bygger på skuld alltid når mättnad. Det finns det når en mättnad. Och det betyder kanske inte att pengarna är slut bokstavligen utan att den gamla modellen är slut. Sen har vi då det kollektiva psykologiska paradigmskiftet. Makt, kontroll och rädsla. Och en väninna till mig går ju alltid in med ljus- och mörkerperspektiv. Och även om hon har rätt, men det är på ett annat plan. Det är gamla maktstrukturer blottas. Rädsla, polarisering och kontroll förstärks ju då såklart. Samtidigt vaknar ju fler människor. Sanningen som varit dold kommer upp. Det finns ju en anledning till att allting kommer upp just nu. För att vi har höjt oss i frekvens. Vi ser tydligare. Men allt det här sker också i vårt 3D-medvetande. Allt kaos menar jag alltså nu. Alltså i en verklighet där som känns väldigt verklig. Dualitet finns. Kamp mellan motsatser upplevs som verklig. Identiteter byggs i rädsla eller motstånd. Och här upplevs ju skiftet som krig, pandemi, ekonomi, propaganda, splittring, ljus versus mörker. Och det är verkligt på det planet. Det högre paradigmskiftet bortom ljus, bortom mörker. Och här, i de högre frekvensplanen finns ingen kamp mellan ljus och mörker.
ingen skuld, ingen brist, ingen skuldmättad, ingen rädsla. Där finns medvetande, samverkan, tillit, flöde, direkt skapande. Dualitet, ljus, mörker existerar endast i tätare dimensioner där separationen upplevs. Det är det vi mot dem. Det finns bara där. Det finns inte de högre dimensionerna. Och det är därför många av er kan känna den här känslan av jag är bara i bliss, för att du är i en högre frekvens. Du ser knappt det där ute. Men det känns ju ändå dramatiskt när vi ramlar ner där, för att vi kanske har familj eller vänner som är där, eller vår partner till och med. Som jag har sagt, det är helt omöjligt att vara i en relation med en partner nu som är i den gamla världen, om du själv håller på att jobba med ditt medvetande hela tiden. Så det kan kännas dramatiskt, för att vi lever just nu i den här övergångszonen mellan dessa plan, och vi hoppar ibland. Kroppen, ekonomin, samhället är fortfarande i 3D. Medvetandet håller på att skifta mot 4D, 5D. Kroppen följer ju med ibland. Det är då vi får de här extrema utrensningarna och extrem trötthet när ljus landar i vår ljuskropp. Men det känns ju ibland att det är kaotiskt, för att vi är liksom så här. Kroppen är här, medvetandet är här, och liksom, det är ju första gången detta sker. Kroppen följer med i uppstigningen, och jag har sagt det 1000 gånger, men jag upprepar det nu. Men det kan kännas kaotiskt, det kan kännas ologiskt och motsägelsefullt, både hopplöst och hoppfullt samtidigt. Men hur kan man ha det både och samtidigt? Ja, just nu kan vi ha det så. Behöver man då oroa sig? Det korta, ärliga svaret? Nej, inte på själsnivå. Ja, på ett praktiskt mänskligt plan behöver man vara vaken kring vad som händer. Det betyder däremot inte att leva i rädsla, men inte heller i förnekelse, som det här I'm love and light, inte pratar om det eller ser det eller vill inte kännas vid det. Ha en fysisk trygghetsbas samtidigt som man förankrar sig i tillit. Och lite djupare svar på frågan. Ljus och mörker existerar inte i högre sfärer. Det är en övergångsarkitektur, för vi vet ju att det är en matrix, och det högre planet är också en matrix, men på ett finare plan. Det är en övergångsarkitektur för medvetandeutveckling. Vi är just nu i slutfasen av den arkitekturen. Och därför upplevs kampen så intensiv. Dualiteten håller på att upplösas. Och det sista som händer, innan något händer, upplöses. Jag säger det igen, för jag är lite förvirrad. Det är väldigt tidigt på morgonen jag spelar in den här videon. Och det sista som händer innan något upplöses är ofta maximal spänning. Ni vet ju det själva. När ni springer ett lopp och ni vet att ni måste ta de där sista metrarna innan ni är i mål. Då får ni någon extra kraft, och det är precis som Moder Jord gör just nu. Det blir en maximal spänning innan allt upplöses. Så ekonomiskt paradigmskifte är lika med systemmättnad. Psykologiskt paradigmskifte är lika med makt, rädsla, uppvaknande. Andligt paradigmskifte bortom dualitet. Ljus och mörker är inte den yttersta sanningen. Det är ett övergångsspråk från 3D till högre medvetande. Och det är ett eko, inte en framtid det vi ser. Alltså det här med krig, konflikter, maktstrukturer, splittring, det är resterna av ett medvetande som håller på att upplösas. Ett system som är byggt på dualitet, rädsla, kontroll och separation. Det är byggt så. Tänk att matrixen är
byggd så för att vi ska leva i rädsla. När vi kom ner till jorden så bara, vi lärde oss om rädsla direkt. Gör inte det, ta inte på den. I skolan likadant. Bombardera. Och vad gör inte barnen i Sverige då? De bombarderas med Lilla Aktuellt. Vi ska se, barnen ska lära sig snabbt att vara i rädsla. För vad händer när man lever i rädsla? Man blir sjuk också. Inte alla, men många blir väldigt sjuka. För de räds allt och de räds sjukdom. Och när man räds sjukdom, vad händer då? Man går med ett mantra i huvudet, bara inte jag får, bara inte det händer, bara inte. Universum hör ju inte oftast. Utan de tänker, aha, den här personen känner så, ja men då ska vi leverera det. Tänk så mycket ni bara kan, manifestera så mycket ni kan, de här positiva tankarna när ni vaknar på morgonen. Vad är det första du tänker när du vaknar på morgonen? Tänk igenom det. Så det här är ett eko, inte en framtid. När du stiger ut 3D-matrixen märker du själv hur du själv blir mjukare, hur du värderar mindre, hur du inte har behov av att vinna, förklara eller försvara längre. Du vet din sanning, du vet vad som är sant, du bryr dig inte längre vad som händer. När du har gjort din mörkerresa och sett igenom all mörker så kliver du bara ur. Du värderar mindre. Hur du känner energier istället för att analysera dem. Hur ditt hjärta blir en kompass som aldrig ljuger. 5D är inte en plats, det är ett tillstånd där kärlek är navigationen. Där ljus är själva grunden och där skuggor inte längre skrämmer utan avslöjar var mer ljus vill ta plats. Så vi lever i övergången nu mellan två världar som existerar samtidigt. En gammal som håller på att falla isär och en ny som redan har fötts i oss. Och du är inte här för att välja sida. Du är här för att välja vibration. Ljus, alltid ljus. Inte som en flykt utan som ett statement. Jag är här för att minnas vem jag är. Även när världen har glömt. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon och skriv jättegärna en kommentar, dela videon, prenumerera gärna på kanalen. Det hjälper mig att göra fler videos för eran skull och för att höja frekvensen också på jorden. Nästa gång ska jag prata just om det här med egot och kan man säga att man är helt utan ego och vad innebär det? Så vi syns, vi hörs och vi känns. Satnam.